Ja, välkomna till webbstudion för Villa. November har bjudit på långa matchuppehåll, en match i veckan. Hur tacklar man det egentligen, Daniel Andersson? Ja, man får jobba på träningarna helt enkelt och ta varje match till 100%, köra fullt ut hela tiden. Och, ja, det är inte så mycket vi kan påverka spelprogrammet, utan vi får fokusera när tillfället ges. Och nu den här veckan blir det tillfällen ordentligt. Två toppmotståndare väntar. Ja, det blir ju verkligen en värdemätare. Först nu Bollnäs här på onsdag och sen Sandviken. Och det är ju två otroligt skickliga lag, så efter dem så vet vi i alla fall var vi står någonstans. Vad kan vi förvänta oss för match mot Bollnäs på onsdag? En rätt så rolig match tror jag, i alla fall för de som tittar. Och sen kommer det nog krävas en hel del jobb för oss i vårt lag i alla fall. De har ju en hel del duktiga spelare och tycker de har fått en helt annan fart i sitt spel mot tidigare säsonger. Det är klart att de har fått in en hel del nya spelare som bidrar till det. Men i det stora hela så tycker jag de har förändrat en hel del. Ja, de har fått två riktigt starka nyförvärv. Ja, det har de ju fått. Och en Törnberg är hyggligt slag också som det ser ut nu. Så att, ja, det blir verkligen tufft för oss här hemma på onsdag. Men jag tror att kan vi fortsätta på den vägen vi är på väg nu, så tror jag att det kan gå riktigt bra ändå faktiskt. De har tre landslagsspelare, vi har ingen. Vad kommenterar man det? Ja, sen tillbaka i tiden så har vi haft ett par vi också. Så att så mycket sämre har vi inte blivit över natt. Men jag tror att vi behöver ha koll på deras spelare som är med i landslaget. Helmus och Berlin och Väst vet vi vad han kan. Så att, nej, det blir tufft, men det ska det vara också. Men vi är i Lidköping tycker det är lite konstigt att inte Daniel Andersson finns i den här truppen. Ja, vad ska jag säga. Det är ju kul att folk tycker att jag gör bra saker. Men nu är det som det är. Och som jag har sagt tidigare, jag får träna på tufft här nu och försöka hitta någon typ av form. 15-3 senast, hur mycket betyder det för er i gänget? Ja, vi fick ju ett par plusmål då på kontot och det betyder ju säkert någonting i slutändan. Men jag tycker att under stora delar av matchen så gör vi en hel del bra saker. Så att, det är väl det vi kan ta med oss från matchen. Och sen med tanke på den skrala insatsen vi gjorde upp i Edsbyn, då var vi inte alls nöjda. Så behövde vi studsa tillbaka snabbt då. Och det tycker jag vi gjorde. Vi kan ju inte påverka så mycket om vad motståndet bjuder. Och självförtroende, det är en ganska viktig bit i elitsammanhang. Ja, men vi är inte så förståndiga i vårt lag, så det tänker vi inte så mycket på, utan vi är här uppe hela tiden. Det låter gott inför onsdagen. Lycka till då. Ja, tack så mycket. Tack.